Och i den här frågan är ju då, hur mycket kostar ett stort hänglås? I en tidigare uppgift så har vi redan bestämt vad x är, alltså hur mycket ett litet hänglås kostar. Det kostar 24 kronor. Och ett stort hänglås, det kostar då 2 gånger 24. Jag skriver här 2 gånger 24, subtraherat med 4. 2 gånger 24, det är 48 minus 4, så det blir 44. Så svar, ett stort hänglås kostar 44 kronor.